Guld det glimrar. Alla pratar om guld nu när börsen skakar. Det har börjat stiga och är allt som oftast att betrakta som ett hedge emot sämre tider. Men guldet är ju inte den enda ädelmetallen som faktiskt fyller den funktionen. Vi ska ta och kika lite mer i det här klippet om både guld och silver och ifall då faktiskt har mer potential än vad man anar. Men först guldet. Det har gått bra. Nu ser vi tillbaka sen 80-talet. Vi hade en stark uppgång här under början av 00-talet och sen toppade det ur kring 11-12 och egentligen sen dess gått ganska mycket kräftgång fram tills att nu börjar man prata om guldet. Börsen börjar stöka och då söker sig fler till denna reella tillgång. Har ännu inte rusat upp i all-time-high nivåer i dollar mot mätt. Guldet mäts allt som oftast i dollar. Men om du som svensk investerare köper det, ja, då får du växla dina kronor till dollar och sen guld. Så att egentligen är ju guldet i svenska kronan mer relevant. Och samma gäller ju för alla andra typer av investerare. Kollar vi guldet ur de andra valutorna så är det nästan all time high överallt. Kikar vi på den kanadensiska dollarn är man uppe i över 2000 eh, kanadensiska dollar per ounce, alltså all time high. I den australienska dollarn, all time high, det är egentligen bara euron som ännu inte har dansat över de tidigare nivåerna kring 2012. Men man är där uppe och nafsar. Pundet, där har man också över all time high och även så i den japanska valutan. Sen är det en uppsjö andra mindre valutor, men jag hinner inte ta upp allihopa. Men det tycks vara så att ja, antingen söker man sig mycket till guldet nu, eller också om man vänder på argumentet. Många av valutorna är väldigt svaga, i alla fall relativt guldet. Det finns ett högt intresse för guld. Men silver då? Varför pratar man inte om silver? Här har vi guldet och silvret i svenska kronor. Märk väl, även här är guldet uppe på all time high. Har klivit en bit över det är guldet du ser ute på vänster och sen till höger har vi silverpriset. Silvret har inte hängt med ännu och vi märker egentligen sedan 2010-11. Där har det börjat spreta isär lite, i alla fall i svenska kronor måttmätt, även så i dollar i de flesta valutorna. Silvret har inte riktigt hängt med nu när guldet har fått ytterligare lite mer eh, egentligen efterfrågan på sig. Och detta förde mig in på silver guld ration. Väldigt bra indikator som är väl värd att känna till om man nu vill investera i ädelmetaller. Den mäter kort och gott. Vad är skillnaden i pris mellan guldet och silvret? Mer konkret, hur många silver-ounce går det på ett guld-ounce? Alltså hur mycket silver behöver du köpa för ett guld? Och ju högre den är då, nu är vi uppe och dansar kring 87-88. Alltså du behöver köpa 88 ounce silver för att det ska motsvara en ounce guld. Och historiskt sett, nu hittade jag data tillbaka till 82, kring 80-nivån Alltså när silvret inte har hängt med guldet. Så kring 80 nivån, då brukar det vara köpläge. Där har vi sett historiskt att det vänder neråt. Alltså att prisskillnaden mellan guldet och silvret minskar. Vi har sett det ett antal gånger och nu har den egentligen varit här sedan 2016 uppe kring 80 nivåer. Nu har det dragit ännu lite till nu när guldet har gått, men silvret inte riktigt hängt med. Och sen brukar man prata om att kring 50 nivån, där nere brukar det vända. Så att när det har handlats kring 50, är därifrån sätta oftast guldet då stärkt sig relativt silvret. Så det är det man behöver förstå, den relativa funktionen mellan silvret och guldet. Så att är man intresserad av ädelmetaller, guldet har fått mycket uppmärksamhet. Båda två, guld och silver, fyller ju den här funktionen av lite skyddande och det tycks vara potential i silvret. Kikar vi i de andra valutorna, silvret är långt ifrån all time high. Så att silver kan då kanske vara ytterligare en sån tillgångsklass som man då vill ha om man nu söker sig ifrån börsen. Ifall vi nu ser en fortsatt börsturbulens. Silver går ju att handla precis som guld. Den här populäraste är ju ETF'er som följer det fysiska silvret och guldet. Går att handla på tyska börsen, men det finns även börshandlade instrument där man kan gå både lång och kort. Men det man behöver komma ihåg är att det är allt som oftast är en hedge. Det är ju en rejäl tillgång, men har inte så mycket tillväxtfaktor i sig, utan många söker sig till det nu när börsen är turbulent. Det var ett lite längre klipp om silver och guld. Jag säger tack för mig. Vi ses igen framöver.